Oktober har väl inte varit den bästa månaden för er, men ni avslutar den på ett väldigt bra sätt med två raka segrar och tar då er andra raka seger också mot Frölunda idag, och på nytt är det hårt arbete som lägger grunden. Ja, då tycker jag vi vinner på det. På det du säger, att vi spelar ganska bra taktiskt, hårt arbete, stort hjärta och vi krigar för varandra och vi vinner ganska mycket närkamper. Vi startade matchen bra tycker jag. Då var vi också bra med puck och fick liksom bra spelkombinationer och skapade en hel del målchanser. Sen tycker jag efterhand att vi tappar spelet med puck och blir... I och med att vi får ledning så blir vi kanske försvarande i stort sett i två perioder med någon kontringar och sådär. Och det som gläder mig är att vi hittar vägar att vinna ändå. Man kan vinna på olika sätt. Idag har vi fått kriga, försvara oss bra och grymt. Alla går upp och täcker skott och jobbar och gör det här. Det är det som behövs. Och det är en styrka lag att vinna på olika sätt. Ni kom ut bra som du säger. Jag tyckte det påminner lite grann om hur ni kom ut mot Frölunda varje gång för typ två säsonger sedan. Nu är vi väldigt långt tillbaka i tiden, men du kanske är med på vad jag menar. Ja, jag är med på vad du menar. Och kommer vi ut så här bra på hemmamatchen, då har vi en förmåga ibland att få 1-0 målet. Och det fick vi idag. Det visade sig att vi gick i ledning hela tiden och det är viktigt. Men jag är glad för killarnas skull, för att de spelar så uppoffrande idag. Igen, ja, och det är vårt sätt att spela och vi måste hitta tillbaka till det här. Nu har vi gjort det här liksom två matcher på raken och då måste det liksom sättas i ryggmärgen hur vi spelar, och så spelarna lär sig förstå att det kostar oerhört hårt jobb att vinna den här ligan. Och nu har vi gjort det, nu ska vi försöka göra det på lördag igen. Voldens insats? Fenomenalt bra. Han gör en jätterädd. Men han ser lugn och trygg ut i målet och fick chansen igen här efter en bra match mot Brynäs och visar att han är en grym målvakt för oss. Rapporterna på er egen officiella hemsida gav annars att Oskar skulle stå. Vad är det som har hänt? Ja, det vet jag inte vem som har lagt ut det. Jag lägger inte ut på hemsidan, det är jag som bestämmer vem som ska stå. Men jag tror faktiskt var din assisterande tränare som sa det någonstans. Ja, det tror inte jag. Oskar är hemma och tar det lugnt och vi får se imorgon. Kan vara aktuell på lördag eller? Han kan vara aktuell på lördag, ja. Max Hjörts? Inte aktuell på lördag. Handlar det om skada, sjukdom? Nej, han är sjuk.